Tengsil Uyala! Då är det dags för boxning igen i Bulldog Media Fight Night. Och Mikaela, du springer fram och tillbaka och du tar en selfie. Ja, fan, är inte ens gå på toaletten? Det är så där det var proffs. Så det är du, du är proffs. Jag fixar det. Vi ser Tengiz Ubilava gå in här. En georgisk 21-årig fighter. Med sin proffsdebut 2016. Han har gått 2 oavgjorda matcher, vunnit 1 och förlorat 3. Hans enda vinst kom när han var i Sverige senast 2018 och då vann han på knockout. Så att det kanske är liksom en lucky charm för honom att komma till Sverige och vinna matcher. Ja, men den matchen också vann han inte första slaget på knockout. Alltså, så man vet aldrig vad som kan hända. Eller hur? Du får förlåta mig nu, men jag är lite smittad. Var jag är någonstans i Göteborg. Nu är det dags för Göteborgs vassaste boxare. Ja. Hamza Barka, lovande svensk boxare, rekord på 1-1 som proffs. Gått matcher sedan 2012 faktiskt och gjorde sin proffsdebut 2017. Har du följt honom lite grann, sett honom tidigare, Mikaela? Alltså det enda jag faktiskt har sett från honom, han har ju bara gått 2 proffsmatcher. Ja. Det är hans semifinal han gjorde mot Bashir Hassan. Okej. Okay. Och det var ju några år sedan, men han gjorde en otroligt bra insats då. Då var han inte speciellt rutinerad. Så jag tror att vi kan se mycket av honom i framtiden. Han är väldigt talangfull boxare. Kul. Han har höga mål. Han vill bli WBC-champ och bara det säger något. Det är bra, man ska sikta. Ja, man ska sikta högt. Sikta mot stjärnorna så kanske du kommer till himlen. Exakt. Ja. Jag frågar Mikaela, vad känner du också i och med att det både är MMA och boxning? Tycker du att det är kul att kolla på MMA? Alltså, om jag ska vara ärlig så är inte jag kanske världens största MMA-fan. Jag gillar faktiskt mer boxning. Jag tycker att MMA kan vara lite slafsigt. Ja. Bli lite blodigt så. Men de säger att boxning är farligare för att det mer smäller mot huvudet. Men jag gillar egentligen inte blod och våld speciellt mycket. Så jag kan tycka att MMA, när man slår på den som ligger, det känns lite att gå över gränsen liksom. Ikväll får ni i alla fall, det är både boxning som sagt, MMA och thai. Och till och med lite K1-boxning också, eller kickboxning, eller hur? Okej, de gör sig beredda i ringen. Första proffsboxningsmatchen vi ser här ikväll, det blir kul. Vi ser om det, den första matchen var ju å andra sidan väldigt lik proffsboxning, eller vad säger du Mikaela, eller hur? Ja, precis. Alltså det var ju mer en proffsboxningsmatch. Alltså det var lite mer krig än snygga liksom, fotarbete och snygga kontringar. Då har vi Tengiz Ubilava i blå ringhörna och Hamza Barka i röd. Röda shorts alltså. Det står till med Barka på korten. Barka på där. Så det är svårt att missa. Där är vi igång första ronden. Det ska bli otroligt kul att få se honom boxa live faktiskt. Du antar att du menar Barka? Ja. Bilava har ju som sagt vunnit en match här i Sverige tidigare. Ja, man vet varför att han har power net som han knockade sin motståndare i Sverige i första ronden. Så han får passa sig lite, Hamza. Och man tänker också, boxare från Georgien, de är oftast väldigt hårda och tuffa. De kan ta många smällar. Har du mött någon Georgie? Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Eller kanske, jag vet inte, jag har gått så många matcher. Minnet sviker ibland. Kan inte minnas alla. Nej, eller hur? Lite öppet här i början. Han har ju blicken i alla fall, Hamza, det måste man säga. Ja, han har en otroligt bra blick och ni ser hur han rör sig snabbt bakåt. Han har väldigt bra känsla. Träffar ingenting där. Nej, ingen av dem har egentligen träffat speciellt mycket, men jag är ganska avvaktande. Och det är ju så, handskarna är ju faktiskt lite tunnare i proffsboxning så att det krävs inte lika mycket för att knocka.
Åt höger! Där är jag! Tvekar lite där ändå, Hamza. Inte riktigt träffar ändå där. Nej. Ja, han är lite tveksam tycker jag. Han jobbar inte tillräckligt mycket med jabben. Det är väldigt avvaktande. Han rör kanske huvudet bra där också, Georgien, så att han är svår att träffa. Kom igen, Hamza! Kom igen! Han var bra på uppslagen. Nu börjar jabben sitta lite här. Oj, där blev han kontrad med en höger krok där. Han är lite vild i Georgien, känns det. Ja. Ja, men det är det de är lite vilda i Georgien. De är hårda, de är tuffa. Det är lite som att de skiter i, de bara går in liksom, och gör det som krävs. Men han gör lite grann det här att han släpper garden, Ubilava, ja. Och liksom gör sin höger krok. Där kommer ja, men han är så här, han svingar, han är här för han vet att han måste i stort sett vinna på knock för att vinna. Så han satsar hjärnet på det. Ja. Och de är lite farliga, de motståndarna, för att liksom, släpper man fokus i några sekunder, då kan man bli knockad. Ja. Och det är det jag tror det hände sist han var i Sverige, när han knockade sin motståndare. Han var lite loj, alltså svensken, och då kom han med en riktig jävla krok som sänkte motståndaren. Så att man måste vara med 100% hela tiden. Vad tror du de säger till Hamza i hans ringhörna just nu? Alltså det är min tränare faktiskt, Valle Montenau, som står där. Och jag hoppas att han säger till honom att han måste jobba lite mer med jabben. Vara lite mer aktiv, inte avvakta så mycket. Ja. Men samtidigt inte släppa garden. Han har gått en hel del jämna fighter, Obila. Han har 2 oavgjorda matcher på rekordet. Så ja. Han är väldigt tuff liksom. Ja. Ja, det är absolut en tuff motståndare han har framför sig. Och Hamza ska ju dock vinna det här. Det är ja, Hamza ska vinna. Men det är ju boxning. Det gäller att han boxar avslappnat och vågar gå in också. Jag haltar på mycket vatten på. Nu så. Andra ronden. Träffar han lite. Bra vänsterkrok där. Ja, alltså, han är farlig, Georgien. Alltså. Han gillar kriget här. Han har power. Hamza måste svara upp när han rusar emot. Då måste han svara upp och stoppa motståndaren. Ser man får igång jabben här igen, Hamza. Nu känns Hamza känns lite mer osäker. Han känner powern i motståndarens slag. Så han är inte alls lika självsäker och det är inte bra. Hamza, håll en avstånd! Inte nära! Vad är Obulavas väg för att ta Hamza? Vad är hans? Alltså hans väg är precis det han gör just nu. Han går framåt och han svingar. Han visar no mercy utan han bara går på liksom. Det var ju en jämn första rond också så det var inte helt solklart. Kanske gick det Hamza men det är inte helt säkert, man kan aldrig veta. Den borde ha gått till Hamza. Jag tyckte han ändå fick in klara träffar. Men den här ronden hittills är faktiskt Tengiz. Men där fick han in en bra vänsterjabb. Jabben som han måste slappna av mer och våga slå mer. Men nu dansar han lite. Ja. Jobbar med fotarbetet här, Hamza. Det är det jag måste göra. Möter man en sån här boxare, då måste man jobba runt med fotarbetet och göra det svårt för motståndaren. För han är från Georgien, Tengiz, han är inte alls lika bra på fotarbete. Det ser man. Han är mer grundad. Han har inte speciellt mycket fotarbete. Han har styrka och det är det han går på. Och om Hamza tillåter honom det, då ligger han risigt till. Så att han gör helt rätt här nu. Han dansar runt och nu håller han när han kommer in. Oj, där var bra. Snyggt! Gud vad snyggt!
Nej, det var inget. Han dömer inte det som en nedslagning. Vilket hade varit kanske amatör. Jag träffade Hamza hårt. Han kan kanske sno den här ronden, ja. Hamza. Han kommer här nu på slutet. Verkar som han kommer in lite an landningen och vågar tro. Och bra! Och det är snyggt också. Han har bra blick. Han kontrar snabbt och bra där. En riktigt snygg uppercut som kom in där. 5 sekunder. Nu börjar självförtroendet växa. Man ser det på honom. Också att han har läst in distansen. Nu har han glömt det tidtagaren. Den här ronden ska vara slut. Ni ser hur Georgien, han bara vill flyga in, för det är hans enda chans att vinna och få in en knockout punch. Där först. Det var tinnen. Det var nog så att den inte stannade klockan förut när de hade vatten i. Men den här ronden var helt klart Hamzas. Ja, men i början såg det väldigt tveksamt ut, men på slutet fick han in så pass många träffar och var så pass överlägsen att det här var Hamzas rond helt klart. Ja. Och jag hoppas att han håller kvar det här till nästa rond. Ja, här har han här lockar. Och så kommer han med sin höger fot, han liksom gör det där. Ja, men han träffar inte så mycket. Här är väl här kommer nog där. Men det är mycket show. Alltså det är det om det gäller att få så snyggt. Det var nästan insidan apropå det. Ja. Pratade om det förut, att man träffar med insidan. Ja. Det är ju liksom, det är ingen stoppning på insidan. Det är som att boxas med bare knuckles. Liksom. Ja, så möjligen då 2-0 till Hamza här, vi får se. Man vet ju aldrig med boxningsdomare heller, det är tufft. Nej. Man ska aldrig. Man har ju faktiskt alltid lite fördel när man är hemma boxare. Såklart. Handduken in. Handduken in. Nej. Jaha. Ja, för jag tänkte, jag bara, nej, det kan inte stämma. Det var lite kockartat. Men vit handduk bara, vad är det som händer? Ja, man ska vara lite försiktig med det där. Framåt Hamza, säger hans coach. Ja, men ni ser att det är faktiskt Georgien som pressar bakåt hela tiden. Det är aldrig Hamza som pressar framåt. När de väl växlar slag, då är det ju Hamza som har stärkat, det ser man ju. Han har mycket bättre blick, mer precision i slagen. Men Tengiz har ju det här leendet, han tittar på honom. Det där var ingenting, det var ingenting. Ingen snack om en som har publiken på sin sida i alla fall. Nej, konstigt vore det annars. Nej, jag förstår, Tengiz blir lite frustrerad när Hamza går in och håller också. Och det blir man ju. Alltså man vill ju inte bli hållen så där, utan det här är faktiskt boxning. Det är inget kramkalas. Bra höger där. Då bara stannar han upp lite, tänker garva lite och fortsätter. Ja. Han är otroligt skön alltså. Systemet. Nej. Han har ju en fin jab, tycker jag, Hamza. Ja, där kom den igen. Grötigt nu. Försvaren ser bra där, Tengiz. Ja, nu ser jag hur Hamza håller otroligt mycket. Så fort Georgien kommer nära, då håller han. För att han vet att det finns power i hans slag. En minut kvar, lite drygt. Han rör sig fint, Hamza, eller hur? Ja. Han har ju helt klart bäst fotarbete och bäst känsla i ringen. Om man jämför de här två så är det ju en fighter mot en boxare, om man får säga så. Dansar runt här. Han är väldigt rörlig, Hamza. Så nu klagade till och med domaren på att Hamza håller lite för mycket. Och det är faktiskt väldigt frustrerande. Jag gick precis en match i Kanada och min motståndare gjorde precis samma taktik mot mig. Så fort jag kom nära, hon visste att det fanns power i mina nävar. Då höll hon och höll och höll och kramades. Och enligt mig är inte det boxning. Nej, det är inte. Tyvärr Hamza, jag tycker att du ska fightas mer. Och kan man inte fightas ordentligt, då får man lära sig det.
inte bara hålla. Ja. Tredje ronden alltså. Tengiz Ubilava mot Hamza Barca i Bulldog Media Fight Night. Där hade han inte så mycket Tengiz ändå. Men det var inte som att Hamza träffade jättemycket heller, men han styrde ju ändå det här, känns det. Ja, nej, men det här var Hamzas rond också. Ja. Han gjorde ändå de snyggaste, renaste träffarna och han boxade väldigt taktiskt och väldigt smart den här ronden. Och nu är det bara en rond kvar, så att det ska mycket till att Tengiz lyckas få in den där lucky punchen, annars så har Hamza det här. Ja. Härligt, det är ju en späckad kväll. Det här är den fjärde matchen av 11 matcher ikväll. Vi har ju thai-boxning och MMA framför oss, bland annat. Och boxning igen. Och boxning igen, precis. Men nu går vi in mot den fjärde ronden här på Bulldog Media Fight Night. Vi är från ett späckat Clarion Post Hotel i Göteborg. Sista ronden. Ska vi se om Jorgen kan hitta på någonting här, Tengiz. Ja, där jobbar han på bra. Måste vara frustrerande också. Försökte med överhandshöger där, Jorgen. Jagar här, Jorgen. Ja. Han börjar bli lite frustrerad nu, för han vet att han måste knocka för att vinna. Det är jobbigt att jobba så i underläge. Kliver in verkligen där, Jorgen. Detta bara det här slaget nu, Jorgen. Ja, det är det enda som kan rädda honom. Han har erfarenhet av det också i Sverige. Så... Men det var bra. Där gjorde Hamza riktigt snyggt. Han stoppade upp Jorgen när han var på väg in. Och där igen. Bra jobb. Han retas. Han försöker frustrera. Typ det där kändes inte. Är det ofta så att det är då det känns, eller? Ja, vad säger du? Oftast är det det. Det är så att bara försöka frustrera och också visa domarna att nej, men det där var ingenting. Det var inte ens en bra träff. Liksom. Alla trick som funkar som man använder. Ja. Jag tycker mest det ser tömtet ut bara. En och 30 kvar här. Ja, bra. Snygg uppercut av Hamza där. Och bara Hamza här än så länge. Fina kroppsslag också. Han vill in och veva. Men det här är en väldigt bra match för Hamza faktiskt. Rutinmässigt att gå in och möta en så här tuff Jorge. Mm. Som har mycket fler matcher än honom. Stor rutin, även om man inte har bara vinster, så är det väldigt bra för honom för framtiden när han möter en sån här boxare. Som kan ta smällar och bara går framåt. Ja. Ja, det gör han verkligen. Han går verkligen framåt. Tengiz. Träffar han med en höger där, Tengiz. Det är såna här motståndare jag älskar. De som bara går fram och vill fightas, liksom. Ja, de brukar inte ha det så lätt mot dig, å andra sidan. Det är inte så många som har det med sig. Men... typ ingen. Oj, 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 oj! Bra höger. Oj, nu halkar han, halkar. Så nästan lite farligt ut för högerbenet. Ja, ah, alltså, man vet att knät gick okej. Knät. Ja, det vore ju liksom för jävligt. Det här är ju Hamzas rond, 10 sekunder kvar. Ja, ah, snyggt. 5 sekunder. Tempot har gått upp här. Oj. Det vart lite vevning där på slutet, men det är lite farligt också för han öppnade upp sig. Ja. Och det är just då Jorgen kan komma in med en farlig krok där. Det var lite som att han var så säker på vinsten. Ja. Men allt kan hända tills omgången går. Ja. Men den här tog ju Hamza helt klart. Han vann alla ronder, tycker jag. Tycker jag också. Vi får se om ni har rätt, om domarna håller med. Det brukar inte alltid vara så. Nej, men annars kommer jag personligen gå upp och göra kaos i ringen. Första ronden skulle möjligt, alltså det fanns i alla fall en möjlig chans att man skulle kunna ge den. Första ronden kunde ha varit Jorgens, men den borde inte ha varit. Nej, det borde inte vara det. Det är lite typiskt hur matchen såg ut nästan hela tiden. Ja, Jorgen jagar. Hamza boxar smart. Jag tyckte han kom in mer i matchen efter liksom en och en halv rond ungefär. Började han kännas lite mer självsäker och våga liksom boxa lite mer på känsla.
Men det, man måste ju förstå det också. Oj, oj, oj. Ja, det var nära att knät rök där. Inte kul. Men det är så, och komma in, du kan vara hur förberedd som helst, ja. Men det är en sak när du glider in i ringen och du har alla ögon på dig och du vet att du måste prestera här och nu. Ja. Du kan vara som en världsmästare på träningen, men det gäller att prestera när det verkligen gäller och ha den pressen på sig, det är inte alltid så lätt. Ja, nu väntar vi på domslutet här. Tengiz Ubilava mot Hamza Barkı alltså. Vem får hem den här matchen, och det är väl rätt stort att det är Hamza. Mina damer och herrar! Vi har ett enhälligt domslut. Vi har 40-36, 40-36, 40-36. Tre domare, alla segrare. Hamza Barkı! Ja, som vi trodde. Hamza Barkı, han hyllad. Hyllad. Hamza! Ja, vi ser om han tar några ord med Paul också i ringen. Sådär, sådär. Han är min först, känner han det. Hamza, hur kändes det? Jättebra, jättebra faktiskt. Jag fick reda på att jag skulle boxas för 2 månader sen, så jag har inte tränat så jättemycket. För jag hade ett uppehåll på 3 månader sen förra matchen. Och det gick som planerat, vi vann. Och i hemmaplan, det är bästa känslan. Det är klart det. Var rätt gröt i match, vad tror du det berodde på? Den här killen är ganska kort, så han måste jobba sig in för att kunna träffa mig. Och, vad är det för fel på korta motståndare? Han har kortare räckvidd än mig. Så som du har. Och så vill jag även tacka mina sponsorer som är här idag. Unik Fastigheter från Stockholm. Om någon planerar på att köpa lägenhet i Stockholm så är det dem ni ska kontakta. Och jag vill tacka min mamma och hela familjen. Alla som har stått runt mig. Team Red Barkı! Stor applåd! Jag tog annars blir det brorsan, morsan. Och så vill jag tacka min coach John som ställde upp i sista sekund. Eftersom att min före detta coach Patrik Bogera inte kunde dyka. Din brorsa då? Brorsorna då? Har du inget mer att tacka? Du är inte från förorten. Jag vill tacka hela Göteborg.